to rumble! Can't touch this. Let me out of here! Tjena YouTubers! Nu är jag här med ett betesbyggarprojekt en gång till. Det var en liten stund sen sist, för jag har styrt med lite annat, med båt och bla bla bla, och fiskat lite och lite sånt där. Men nu är det ju så att jag ska vara med på sportfiskemässan, råkade jag anmäla mig till. Så 2018, vad är det? Mars 16 till 19. 18 eller ja, någonting sånt där. Är det ju sportfiskemässa. Och jag ligger lite back. Eller vad man ska säga. Jag har inte kommit på så mycket nya saker. Jag ligger lite back helt enkelt. Så nu tänkte jag ge mig på det här med att koka gummi en gång till. För jag vill hitta på någon nyhet till mässan. Men jag vet inte vad. Jag försökte en ny variant på groda med en ledad bakdel och som inte gick alls så som jag ville. Och det sket sig. Men jag har tänkt att jag skulle göra en gummi. Ett gummiträbete kan man inte säga heller. Men ni vet mitt vanliga. Min vanliga 11 cm. Om de första. Den första biten är en tung träbit som jag kan måla och dona lite hur som helst, sätta lite ögon och grejer på. Och den sista delen är en gummi del med en paddel på. Sådär. Det är så svårt att förklara för det finns här uppe. Men jag tror att det finns garanterat andra större fabrikat som har kommit på någon sån här grej. Men jag tänkte göra min version av det. Så nu är jag igång igen med det här med gjutformar. Det är ju det som är grejen. Ni som följer mig på Instagram, ni har sett, förlåt jag är lite snorig. Ni som följer mig på Instagram, ni har sett att jag försöker göra en tvådelad form med kakelfog. Nu efter att jag har funderat ett par nätter så har jag kommit på att det är ingen bra idé. Men som vanligt så tänker jag fullfölja det och se vad det är som inte är en bra idé och varför det brister. Och ifall det är saker som jag tror går fel som kanske blir bra och saker som jag är ganska säkra på och inte är några problem blir fel. Så har jag lite koll på det. Ni ser här, jag har gjort en liten master. Det här har fått stått och härda jäkligt länge. Det här har nog stått i 2 dygn redan och inte 100 färdigt än. För att jag blandar i så mycket vatten i mitt kakelfog för att få det så slätt som möjligt. Så att det verkligen ger en bra form liksom. Det läser av min master helt. Det är inga konstigheter. Så då har jag blandat den med fruktansvärt mycket vatten så att den verkligen rinner och fyller ut alla ytor. När den hade härdat ett dygn eller någonting så satt jag i 3 stycken såna här bara för att få en form i den. Alltså så att när jag kommer med nästa del så kommer de kila i varandra. Men det här kommer bara smula sönder. När det här har härdat färdigt och jag river bort de här väggarna och då kommer det här bara smula sönder. Det kommer bara bli mjöl av det. Men jag tänker ändå fortsätta. Jag har kommit på att för att få det här att släppa från varandra så tar jag vanligt sådana jävla glapack, plastfolie, plastchauffräs som man har i köket och drar över. Ifall tanten har gjort en alldeles för mycket sallad och inte tänker på att det bara är hon som äter sallad i familjen så vill hon spara det och då ska det på med plast. Som plast ska jag dra på här. Och verkligen se till att den smiter åt ordentligt här nu runt min master. Och när jag häller på det nya fixet så häller jag på mastern först.
Så att ifall det är några luftbubblor här så häller jag fixet på masten så att det rinner ut på sidorna. För då får jag inga luftbubblor i den. Att jag får lite luftbubblor här runt formen gör inget. Men jag vill inte ha det i masten om nu det här skulle gå vägen. Vilket jag vet att det inte gör. Men det kommer vi få se snart. Men vi börjar med att pensla på den här. Jag ska använda pensel för att verkligen få det här riktigt lufttätt runt masten och ner i hålorna i formen så här. Så, nu har jag gjort det. Nu har jag hällt på det här. Det är sjukt mycket vatten i blandningen för att jag vill ha den så slät som möjligt. Den ska inte liksom bli för hård så att den inte smiter ner runt alla hörn och former jag har i min master. Utan då gör jag den hellre för blöt och så får den härda längre. Jag tror som sagt inte att det här kommer funka i alla fall, för fixen kommer bara smula sönder när jag försöker öppna den här lilla paketen. Men det var kul att testa. Men vi får se när han har härdat färdigt om ett par dygn. Och det är ungefär nu. Så, för er som missade det så blev det ett litet hack i filmen där, och eller i klippet. Och det beror på att nu har det gått 2-3 dygn eller någonting. Jag har tappat räkningen. Jag tror inte att det här kommer funka. Men det är ju kul att försöka. Jag tror att när jag börjar bryta loss den här så kommer det här bara smula sönder. För om ni har rivit kakel eller någonting sånt där någon gång, så har ni märkt att ni har aldrig fått långa bitar, inte jag i alla fall, av fogen. Och det här är ju kakelfog. Så jag tror att det kommer smula sönder. Vi ska se därifrån den skruvad. Men det är ju värt ett försök. Där och där. Och. Där har vi en form. En del av formen. Så ifall det går att ta väck plasten också. Som jag behöver göra. Den har nog inte härat ordentligt. Men. Sak samma. Jo, den är bara kall. Och man får vara, jag säger att man får vara försiktig. Jag är försiktig för det märks att det vill smula sönder. Vill ju. För det är kallt och fuktigt där. Jag tror inte att jag ska gjuta någonting med det just nu. Utan det kommer få stå och härda lite till öppet här. Så att det verkligen kommer in luft. Där är hällhålet och där är min master. Så är ju, den är ju helt sprucken och ful. Det blev inget bra. Men bara för att. Så ska jag prova att smälta lite gummi och hälla i det. Och se hur det blev. Så, nu ska vi öppna och se ifall det ens blev någonting här. Jag tror, jag börjar tvivla på ifall det ens har stelnat någonting än det här gummit. För att det är ganska tjockt. Oj, där smulade den sönder jag. Där skavde staven lite en kant. Vi ska se hur det ser ut här. Ja, lite grådassig och lite smulade den sönder. Men jag tror fan att värme gör nytta för den här alltså.
Åh, vilken idiot. Vad gör jag för något? Ner med den här i vatten. Får väl tvätta av den lite. Och hoppas på att den stelnar till det sista. Ja, alla rynkor och allting följde med. Jag ska bara frisera den här lite grann så ska vi titta närmare på den. Ja, så blev den. Det var ju för att formen är fruktansvärt ful och ojämn och inte alls bra. Det här var ju inte alls bra. Ni ser det bara smula sönder här. Så det var skräp. Men då har jag i alla fall fått ihop en liten prototyp som jag ska testa. Då behöver jag bara göra ett ganska tungt huvud som jag kan måla lite roligt, sätta fina ögon och sånt på. Sen skruva på den. Så får jag en sån liten hybrid, eller vad man ska säga. Gummi bak, trä, bete fram. Jag ska faktiskt prova den här, för jag gillar den här stabila modellen med tjockt runt en väldigt liten paddel. Och jag tyckte faktiskt, ärligt talat, att det blev ganska snyggt. Om du tänker att den är iskruvad där och riggad med tackel. Du har bara en ögla här och drar en stinger bak hit. Tror att det kan bli lite coolt. Får lacka till den här, bara lite tyngd i den och sen ut och prova. Men det får jag göra senare. Jag gillade faktiskt det här tjocka. Den tar mycket stryk innan den har fått stryk färdigt, eller vad man ska säga. Saksamma. Nu har ni sett att man kan inte göra en gjutform i kakelfog. Men man kan, vill man göra en prototyp så här som jag gjorde nu, så kan man göra det med gips eller någonting innan man börjar slösa pengar på massa silikon och sånt där. Gips går faktiskt jättebra. Har jag hört, jag har inte provat själv. Jag vet inte varför, för det är bara att åka och köpa gips. Finns i vilken hobbyaffär som helst i stort sett. Och så är det bara att göra likadant som jag har gjort nu. Fast med gips. Men, förlåt att jag har slösat några minuter av ert liv. Men ha det gjort. Jag skippar allt det där vanliga. Ta hand om er. Så, och likea om ni känner för det. Dela om ni känner för det. Ni gör precis som ni vill. Ni är ni. Jag är slut. Shabbat!